Ja, det är varje dag. Du spelar varje dag? Ja, man måste hålla fingrarna. Meet Walter, an 87-year-old guy who have played music all his life. He has also worked as a music instrument teacher for 37 years, and as you could hear, he still practices playing the bass every single day. At first, though, he worked with other things, things far away from music. På cykel och har skaffat jobb. Vad gjorde du då? Måla stegarna utvändigt till hela fabriken. Men det var roligare att spela bas. Jag hittade ett annat jobb. Men jag gladde pappan i alla fall. Kom inte hem utan heller. Hårda bud. Ja, visst, men det var ju så. Pappa spelade dragspel, dansmusik. Och mamma spelade piano och gitarr. Och brorsan spelade saxofon och fiol och gitarr. Och så skulle du ha en bas. Det var därför som jag fick fara till stan och köpa en konto. Men jag fick inga pengar. Men det var bara att försöka få tag i en. Och sen var det bara att lyssna på hans vänsterhand. Dragspel. Så du lärde dig spela bas av ett dragspel? Ja, kan man säga. Hur länge har du spelat bas? 70 år? Ja. Sweden speaks English, at least a little bit. But the older generation, they only went to school for 6 years and they didn't study English, including Walter. Therefore, most of this video is in Swedish and therefore no Swedish word of today, because you will hear plenty of Swedish words. And talking about school, trying to talk to Walter, but he's all over the place. Så, visst var det så att du gick någon skola, pluggade bas? Ja, det är en lång historia. Nils Emer, om du vet vem det var, spelade fiol, va? Jag skulle ju spela med honom då en kväll, och jag körde ju grävmaskin då. Jag sa det då. Fasen också, ska jag sitta och köra grävmaskin hela mitt liv alltså. Och det har man ju ingen lust med. Ja, men det behöver du inte, säger han. För jag går på Kappelsberg. Och jag hämtar ett papper därifrån, så får du fylla i. Därför, jag kan ju fan inte gå på skola heller. Du ska gå där, säger han. Ja, okej då. Jag fyllde ju in där. Men jag kunde ju inga noter. Nej. Inte någonting, du. Och så ska jag söka. Vad ska jag söka på då? Ja, jag spelade lite grann där. Och så kom jag in. Och så kom du in? Ja, då gick jag där ett helt år. Och jag skulle ju söka på Arvika, Ingesund. För jag hade ju ett år kvar på Kappelsberg. Så det var ju inga problem för mig. Jag får ju hem, ja. Så jag bara säger hur det gick till, va? Ja, så ringer de, vet du, och säger att hörru du har kommit in på P1. Vem är äldst av dig och Walter? Walter är 26 dagar äldre. 26 dagar äldre, och det får han höra, va? Ja, det får han ju höra hela tiden. För det syns. Eller? Ja. Det märks, kan man säga. Det märks. Jag tror hur gammal jag är, eller? Ja, hur gammal är du då? Nej, det vet jag inte. Men du har jobbat som lärare. Jag var 36 år, ja. Vilka instrument hade du? Alla. Utom bläck. Utom brass, alltså? Ja, bläck. Men du hade träblås? Jag hade rubbet. Saxofon och klarinett och tvärflöjt och dragspel och panflöjt och... Ja,
Allt. Piano? Ja, då, det är jag. Gitarr? Jajamän. Och naturligtvis bas? Ja, och cello. Hur mycket spelar du nu då? Nu för tiden? Ja, det är varje dag. Du spelar varje dag? Ja, jag måste hålla fingrarna. Jag har till och med fjädrar som jag trycker på hela tiden. Och gör det här 100 gånger ungefär. Kommer du någonsin att sluta öva och spela bas? Aldrig. Nej. Känner du att du fort... Jag ska ha med den dit ner också. Du ska... Ja, för fan. Det är toppen.